ska nu, då ska vi köra ut på vägen som höger. Ja. Tackar! Det var helt nej, men du. Om ska säga skala. De fick skala potatisen. Inte bara jag. Hey, kan du koppla ur radion ifrån radion? Hur då? Från ryggen. Kolla ryggen. Jaha. Ska koppla ur den? Ja, bara dra ur sladden. Ja. Bara gruppklumpar väskan precis den här lilla nya duren. Det är lugnt, tack. Klumpar väskan. Nice. Det kan börja regna. Men det ja. Va? Dags att börja på skolan. Ja. Då kör vi. Ta det i ryggen på västerbörs. Ja, klar. Ja. Det var kniv. Är det lugnt? Jag har mött. Vad sitter du på mig? Va? Sånt här på din väst. Jaha. Vill du ha det? Men jag tror inte det här ljusa i alla fall i skogen där borta. Nej, för det kommer bli mörkt snart om en halvtimme typ. Alltså mina immar bara för att det går upp och så mindre ner. Så de immar nu, jag vet inte hur. Yep.
Nu nej. Eller pratade du nu? Ja. Det är ganska fort namn. Det är fritt fram, vi kan skynda på oss lite grann. Civil. Civil. Var ska vi? Vi ska ner dit då. Jag bettar inte mig. Du bett? Till nu är att från nu till klockan 9 ska vi rensa partiet här uppe. Det är ganska mycket skog. Men skog är lite av vårt element så det kommer gå gersvin. Vi kommer lämna prickskyttarna kvar här. För asfaltplatån ni ser där är den så kallade helikopterplattan. Så klockan 9 vi ska vara här och redo att ta emot en leverans. Mer än så har jag inte uppdragsmässigt. Och då gör vi så att ni som har fått sova, ni får gå först, så tar vi kön. Ja, det är bra. Yes. Nej. Right. Vi kan gå ner. Vi tar på våra fällor. Vi ska ni klara. Och så kommer resten sen. Jag stannar kvar här så riktigt då. Gör det. Kanske vi bänkt bäst. Ja, det rör sig. Vi låter också gillis ut. Ja, i alla fall halv. Vi lägger oss lite vart som helst. Och jag sitter ju på ett så att jag kan skjuta när de kommer för nära för jag grabbar. Ja, oj. Telefonflaska där borta. Det finns inte vatten där. Ja, men då har du mer vatten. Nice. When the going gets swag, the swag gets going. Är det det du vill ha? Vi får en flaska vatten bara så kommer ingen brådska. Ta all tid det är det. Vilken färg! Multikan. Ja. Multikan. Fan! Flickton. Yay! Jag orkar fan inte, mina knä faller inte. Den här ska jag ha som profilbild.
for fucking heat. They fucking bend. Alltså, kutt. Vad sa du? Okej. Åt något håll, vi går. Ja. Och händer det något så är det inte ta kontakt utan det är flis eller tillbaka till basen. Då vet vi bara var de kommer ifrån. Men tre pers kan inte sitta där liksom. Nej, de borde ha mer folk där. Retirera. Vi går tillbaka till handen nu. Yes, så. Okej. Vi ska typ dit. Jaha. Här är nog vad man skulle spela på natten. Ja. Han har någon sån där gyro-ish. Det är så jävla fin kropp. Ja, han är så jävla dyra. Jag tror jag ser någonting där. Ja, det var där som fanns två stycken. Ja, där är nog fi. Vi har rörelse söderut från grusgruppen. Små fyra stycken.